Vad fan heter Mosin ammo? Nice. Fan vad nice. Du, åh. Oh. Nu jävlar. Det är folk där borta. Japp. Oh my god! Du, det är fler här. Kommer. Jag ska ta den människan också. Jag tror det var. Jag tog en till. Du har någon efter dig. Har jag? Ja, han springer in i lägenheten nu. Ja, jag såg det. Du kommer bara hallå efter åt. Ja, det gör jag. I'm gonna fuck his ass. Kolla nu. What the fuck? Oj, någon skjuter jag borta. Oj, jävlar! Någon pangade jag. Fuck, den pangade jag. Skjuter det upp. Hello! Ah! Jag har varit i grönan! Oj. Han är lite fucking också. Han är lite fucking också. Det var jag. Nej. Ja, men jag visste inte att det var du. Men jag sa ju, jag har en t-shirt på mig. Så, han är död. Han är död. Jag är helt slut på ammo så ni måste kyxa. Jag har fan helt då. Fuck, jag har nästan slut ammo också. Jag har bara 16 skott kvar. Jag träffade honom en gång med yxan. Jag ska inte ta ett skott till. Jag har träffat honom typ 4 gånger med min yxa. Det ha! Ja, nu blir jag beskjuten. Han är uppe i kontrolltornet. Ja, det är han. Okej, ja, men då kan jag komma och leka med honom. Sitter du uppe? Pikar. Du är i skogen och... Ja, där jag hör honom. Byter jag håll? Jag har stuckat på den här sidan. Ja, de är flera där inne. Ja, men då så. Dörren stängdes nu också. Då kan jag få leka lite från skogen här nu. Jag skulle bara... Ja, jo, men... Den klarar jag mig i kontakt med. Ja, vänta, gubbar. Ja. Oh, shit. Jag tog en. Va? Jag dödade den. Mitt i våningen där inne. Ah, ah, nice. Killed one. Ja. Men du ger mig... Det springer snubben nere. Freshly dock. Ja, där. Röd, tror jag. Where is right he go? Mot fäng. Gick han in i skjulet? Ja, jag tror det. Fan, jag vill ha PU-skåp. Eller bajs. Så vi springer efter honom. Jättemånga här. Det är 4 pers där borta. Det är bensinmacken? Ja. Jävlar, de har ju fistfight. Du, det är en gerad. Ja. Spring fram, vi springer till dem via träden. Nu, han kommer. Nej. Lycka och allting. Spring så att de inte kan se. Jag sitter i träden. Är ni redo? Det här springer bort fortfarande, så jag har sån jävla svaj så att det... Strax. Jag träffar honom. Jag fick honom. Döda freshlisterna, de får ju vapen nu. Bra, det är en kvar. Jag har sånt jävla svaj alltså. Jag tar den här. Bra. Fick han. Nice, bra skjutet. 4 kills, bra har de. Filip, kom. Vänta, öppna röda dörren igen. Nej, det var du som öppnade. Nej, han är där. Oh! Jag är skadad, jag bryter benen. Gör någonting fort. Nice! Grymt, Filip. Han är död. Jag vet, det känns lite som det. Varför ska man springa med flare?
Han kommer springa upp på framsidan igen. Jag lägger mig upp och tar honom en ny attack. Fast jag skulle kunna köpa stol. Var det du som sköt? Ja. Hitta! Ja, där är han. Han är så jävla körd just nu. Kolla nu. Ah, det är en till här! Ja, det är en till här. Nej! De är jättemånga freshlisar. Oh shit. Kolla bakom oss. Oh shit. Jag bröt benen på en. Kolla här. Han är... Bajs. Nej. Hjälp mig, jag tar den. Ja, men det är lugnt. Jag tog den. Wow, det är någon här. Ja, till rätt. Det är två. Är du? Vart är snubben då? Du har inte blå tröja va? Nej, jag har vit. Jag sitter vid korvmojan. Du ser vart jag va? Ja. Dit jag kollar. Ja. Där inne är en snubbe. Den är i baren. Det är sådana här hörnlägenheter framme. Ja. Två blåa dörrar. Okej. Okay. Här inne. Jag ska plocka den. Kör vi. You're dead. Det är Helman fucka. Du sa ju chansen. Vad fan? Och så drar jag. Det tror jag. Bra.